Då går vi vidare med vår kursintroduktion i kursen privatjuridik. Vi tittade alldeles nyss väldigt ostrukturerat på vad kursen innehåller. Och nu ska jag då presentera lite kunskapskrav här. Förlåt. Jag presenterar de kunskapskrav som är kopplade till de fem målen här. Och som ni ju vet så är det utifrån målen och de kunskapskrav som finns kopplade till de här målen som vi lärare ska bedöma era kunskaper och förmågor i kursen privatjuridik och i alla andra kurser såklart på gymnasienivå. Det här dokumentet hoppas jag att ni kan hitta någonstans i anslutning till den här filmen. Om ni tittar på den på YouTube så kanske det blir svårt att hitta det. Ni kan ju mejla mig och fråga om ni vill ha det. Annars så ligger det i någon form av detaljplanering. Om ni läser någon av de kurser som jag ansvarar för så kan ni hitta det där. Vi börjar med det första målet. Det första målet är kunskaper om centrala rättsområden. Och det här är kanske det mest självklara och liksom mest lättförståeliga målet egentligen. Alltså vi ska få kunskaper om de så kallade rättsområdena. Och i första delen i den här introduktionen så presenterade jag väldigt kort några sådana rättsområden, till exempel straffrätten som då innehåller juridiken kring vad man får och inte får göra rent straffrättsligt, det vill säga vad är ett brott kan man säga. Och det är då ett sånt här rättsområde. Sen så har vi familjerätt med lite olika delar som är bland annat äktenskapsrätt och samborätt och så vidare. Och då i den här kursen så går vi igenom de här rättsområdena. Och då ska man ju få kunskaper såklart om de här och man ska kunna redogöra för kunskaperna om de här rättsområdena. Och ni känner ju igen begreppen här tror jag i kunskapskraven för de ser ju hyfsat likadana ut i de olika kurserna. Jag vet inte om jag ska zooma lite kanske. Så där kanske det blir lite bättre. Mål 1, kunskap om centrala rättsområden. Och då har vi för E så har vi de här begreppen översiktligt och begränsade. Och de tror jag vi känner igen ifrån andra kurser också. Alltså, ni ska redogöra översiktligt för begränsade delar av de juridiska områdena som rör privatpersoner. Och med översiktligt så menar vi ju en redogörelse som tar upp det mest väsentliga utan att gå in i för mycket detaljer, utan att titta för djupt och för brett. Det vill säga, man får med det mest väsentliga, men inte något mer. Så, då är man översiktlig i sina redogörelser. I alla fall, det här är min tolkning av de här begreppen. Det ska ni veta att vi lärare gör ju olika tolkningar såklart. Vi är individer. Vi är inga maskiner som tänker exakt likadant. Sen så pratar ju vi sinsemellan väldigt mycket om de här begreppen. Så det är klart att vi ska ju tänka så lika det går om dem. Men det finns alltid möjlighet att det sitter någon lärare ute och tänker lite annorlunda vad jag gör. Och då hoppas jag att de kommunicerar det med er hur de tänker. Så här tänker jag kring begreppen i alla fall. Begränsade då. Ja, för begränsade delar ska ni kunna redogöra för det här. Som det står här. Ja, helt enkelt inte allt som ingår i kursen krävs för det. Utan för lite mindre delar, men fortfarande kanske de mest kärnfulla, mest centrala delarna utav rättsområdena ska man ju då översiktligt kunna redogöra. Sen för de högre betygen så får vi det här begreppet utförligt och utförligt nyanserat. Om vi börjar med då utförligt här så har vi då en mer ingående redogörelse för vad man kan. Bredare, fler detaljer, kanske fler liksom kringliggande kunskaper. Jag kan det mest centrala, men jag kan också vrida det lite utåt och vidga lite grann och se att det innefattar också det här och också det här. Och sen har vi ju utförligt och nyanserat då för A. Då har vi ju liksom fortfarande det där att vi kan se de här fler detaljer. Vi kan titta på det ur liksom bredare perspektiv, men också att vi kan se det ur flera olika perspektiv. Vrida och vända mer på frågan kanske, ännu mer än för C. Det kan vara på det här sättet, men det kan också vara på det här sättet och det här sättet till exempel. Det är ju att vrida och vända på ett resonemang, vilket gör att man får in mer detaljer. Man får in mer av en helhet och man ser också det ur, som vi kallar då olika
perspektiv, olika infallsvinklar. Jag hoppas att jag genom mina lektioner i den här kursen såklart ger er möjlighet att se hur jag ser på frågor ur olika perspektiv. Så att ni får träning i det. Det är ju det som är syftet såklart. Och jag hoppas att ni också kommer känna det. Sen hade vi det där med begränsade delar då för E. Och då har vi för C så står det inte definierat liksom varken begränsat eller omfattande. Utan här står det bara för delar. Och det ligger någonstans då mellan begränsat och omfattande. Så för lite fler delar utav kursen så ska man kunna vara utförlig. Och för omfattande delar, ja då handlar det om att vi för de allra flesta delar utav kursen kan vara utförliga och nyanserade när vi redogör för våra kunskaper. Det var mål 1. Mål 2 är ett mål som är lite speciellt möjligtvis för juridiken. Det handlar om juridiska begrepp. Det är klart att det är speciellt för juridiken, just juridiska begrepp. Men att det finns ett eget kunskapskrav kopplat till begreppsanvändning. Och det har att göra med att de juridiska begreppen, det är inte bara fina ord. Man kan tycka att, ska vi sitta och lära oss massa snobbiga ord, ibland på latin till och med. Vad är detta liksom för tramserier? Men det finns ett syfte med att använda korrekta begrepp. Det är väldigt få av dem som kommer att vara på latin, det kan jag väl inte säga redan nu. Men det är nämligen så här att när vi kommunicerar juridik med varandra, då är det viktigt att vi tänker på vilket språk vi använder. Inte för att vara snobbiga och visa att vi kan saker, utan för att vi annars riskerar att säga någonting annat än det vi egentligen menar. Jag tar ett exempel. Längre fram i den här kursen kommer ni jobba med ett rättsområde som heter fastighetsrätt. Fastighet, det är nog ett begrepp som ni har hört, men det är inte säkert att ni vet exakt vad det betyder idag. Det är också ett juridiskt begrepp, begreppet fastighet. Alltså ni hör, det måste inte vara ett jättekonstigt latint begrepp för att det ska vara ett juridiskt begrepp. Vi säger kanske till vardags att vi köper ett hus. Jag har köpt ett hus. Så. Och det är det vardagliga språkbruket av det vi kanske egentligen då på juridiska, om vi säger att det finns ett sådant språk, menar med begreppet fastighet. Men säger vi hus i ett juridiskt sammanhang, ja då menar vi bara den fysiska byggnaden, det vill säga själva, ja, byggnaden som finns på vår fastighet. När vi säger begreppet fastighet, ja då menar vi det vi kanske egentligen köper, nämligen en bit av marken, en tomt som vi säger, alltså en ruta på marken så här. På den rutan på marken, på vår tomt, så kanske det står ett hus. Men det vi köper, det är ju hela fastigheten. Och därför är det viktigt att vi tänker på att i den här kursen använda korrekta begrepp. För säger vi hus så menar vi något annat. Eller det får innebörden av något annat än om vi säger fastighet till exempel. Så att det är inte bara snobberi att kunna juridiska begrepp, utan det är praktiskt användbart. Och det här kommer ni märka rakt igenom kursen. Och jag kommer lyfta fram begreppen och prata om dem såklart. Precis som man gör i era kursböcker. Och man kan googla på begrepp. Det är faktiskt ganska spännande att höra det ibland, för att det finns mycket bra definitioner om man bara är lite källkritisk. När det kommer till begreppen då, så är det ungefär samma tänk som vi hade i mål 1 när vi skulle redogöra för kunskaperna. Alltså vi ska använda, när vi redogör för våra kunskaper, det finns tydliga kopplingar mellan de här målen och de här kunskapskraven. När vi redogör för våra kunskaper om de centrala rättsområdena, alltså mål 1, då använder vi centrala begrepp och då får vi in mål 2 också. Och då är det samma här, översiktligt kunna redogöra för begreppens innehåll. Det vill säga, som jag sa då, en kärnfull, det vill säga det mest centrala, men inte så mycket fler detaljer. Kanske inte kunna så mycket koppla ihop begreppet med andra begrepp och andra rättsområden och sådär. Och så ska vi med viss säkerhet använda dessa då i relevanta sammanhang. Ja, det är att vi, när vi då översiktligt definierar begreppen, så gör vi det till viss del i korrekta sammanhang. Inte alltid i korrekta sammanhang, ibland kanske det blir lite tokigt och så. Och det kan vara okej för betyget E. När vi kommer upp till betyget C då, så ska vi återigen vara utförliga. Samma tänk då som vi hade i mål 1. Mer detaljer, mer kring, inte bara det mest kärnfulla. Och så ska vi då fortfarande med viss säkerhet
med viss säkerhet i relevanta sammanhang fortfarande här. Alltså inte superduper säkra, inte alltid korrekt. Så. För A så ska vi utföra lite nyanserat, det vill säga återigen då, kunna se fler detaljer, bredden, men också här kunna gå in och titta på flera vinklar. Koppla ihop det med flera begrepp. I det här sammanhanget kan det användas så, i det här sammanhanget så kan det användas så. Detta begreppet är relevant här för att, men det kan också vara relevant här för att, och så vidare. Vrida, vända, se till att få med detaljerna och bredden, ja, då blir vi både utförliga och nyanserade. Och så med säkerhet använder vi dessa i relevanta sammanhang. Här snäppar vi upp rätt mycket då till att liksom, visst, det får fortfarande bli fel ibland, det är inte det där A-kunskapskravet handlar om. Men vi ska använda begreppen och vi ska använda dem med säkerhet i de allra, allra flesta fall. Det är då A-kriteriet för mål 2. Mål 3 då, kunskaper om enkla och vanligt förekommande juridiska dokument samt förmåga att upprätta sådana. Ja. Det här är ett kunskapskrav, ett mål som för mig är lite märkligt faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Jag är lojal mot kunskapskraven, så jag kommer ju såklart jobba med det. Men för mig är det nämligen så här att när man visar sina kunskaper i mål 1, då gör man ofta det genom att man redogör för olika typer av juridiska dokument. För de juridiska dokumenten är så centrala. Till exempel. Konsumenträtten till exempel. Då jobbar vi med frågor om vad händer om man är missnöjd med varan man har köpt. Då är det liksom, när man då redogör för rätten att reklamera en felaktig vara, vad man kan få för olika påföljder och så vidare. Ja, då är vi inne och snuddar vid till exempel en anmälan till Allmänna reklamationsnämnden om fel på vara. När vi pratar om bodelning i familjerätten, det vill säga när man separerar så kan man dela egendomen. Ja, då är vi liksom inne och snuddar på alla de typer av dokument som kan finnas vid en sån här bodelning. Så att vi lär oss innehållet i dokumenten utan att vi egentligen vet om det. Så det här kunskapskravet, det blir bara att vi lägger på att vi också ska kunna få ner det vi har lärt oss om de centrala dokumenten också på liksom pränt i ett sånt här dokument. Och då jobbar vi ibland med att vi ska fylla i mallar och så vidare. Så jag brukar väldigt tydligt faktiskt koppla ihop mål, framförallt mål 1 och 3. Jag tycker att de väldigt mycket hör ihop. Och då har vi begreppet översiktligt, utförligt, nyanserat igen. Här lägger man också in i samråd med, efter samråd med och efter samråd med. I samråd med handledare så ska man kunna upprätta ett sådant här dokument. Det vill säga att man kan få ganska mycket hjälp av sin lärare för att upprätta de här dokumenten och ändå nå betyget E. För C, då har vi, och A, då har vi någonting som heter efter samråd med. Det vill säga att det handlar mer om att man ska på egen hand och självständigt kunna upprätta de här olika typerna av dokument. Givetvis efter att först ha presenterats för hur man gör. Det är ju det, ni går ju på liksom gymnasiet, inte, ni ska inte komma på själva hur ni gör. Men så efter samråd, inte i samråd med. Där finns faktiskt en skillnad på de här begreppen. Och sen har vi också tillfredsställande och gott. Tre olika begrepp där vi har tillfredsställande för E och C. Tillfredsställande resultat, det betyder att man gör det på ett sätt som är okej, men inte så mycket mer. Det vill säga, man fyller i dokumenten och visar sina kunskaper på ett sätt som liksom duger. Men inte så jättemycket mer än så. Gott resultat, ja, då är det ju liksom att vi kanske utvecklar våra resonemang ännu mer kring de juridiska begreppen. Och minska mängden felaktigheter ännu mer, det vill säga bli mer fullgoda i vårt resultat vad gäller att fylla i dokumentet och våra redogörelser för själva kunskaperna bakom. För mig är det väldigt viktigt att man inte bara liksom kan fylla i en mall på något sätt eller upprätta ett dokument på något annat sätt, utan att man också visar att man förstår
varför man gör på ett visst sätt. Alltså varför blir bodelningen på det här sättet? Varför har jag reklamationsrätt? Inte bara att jag i ett papper kan skriva vilket datum som jag reklamerar en vara till exempel. Utan jag reklamerar varan detta datumet och jag gör det med stöd av detta lagrum som det heter, alltså med den här lagen och den här paragrafen. Och reklamation är när vi alltså klagar på en vara som är felaktig. Och om vi inte gör detta så har vi inte rätt till någon form av ekonomisk kompensation och så vidare. Jag visar alltså att jag förstår det jag skriver i dokumentet. Det är inte bara någonting jag skriver utan att förstå det. Ju bättre vi är på att förstå det vi skriver, desto högre når vi på kunskapskraven här vad gäller mål 3. Så en tydlig koppling mellan mål 1 och mål 3. Ja, sen är det väl ganska tydligt också. Några har vi här. Man ska göra några sådana dokument. Alltså fler med bra nivå än för E där det är något. Det vill säga det kan alltså räcka egentligen med att man gör det vid något tillfälle under kursen. För det. Vi har mål 4 som för mig är det roligaste och liksom mest juridiska kunskapskravet egentligen. För det är här vi kommer till juridisk problemlösning. Och det är det som jag sa i introduktionen till den här första delen i den här introduktionen. Att det är det som mest särskiljer liksom juridiken från andra kurser. Att vi här har en ny metod vi får titta på. Metoden att lösa juridiska problem på det sätt som man gör inom juridiken. Vi kommer att presenteras för olika fallbeskrivningar. Och de kan vara enkla för ett E. De kan vara bara vanliga fallbeskrivningar, lite svårare då än de enkla. Och de kan vara komplexa för ett A. Det vill säga väldigt svåra. Innehålla väldigt mycket olika saker att ta ställning till i de här fallbeskrivningarna. Det här är alltså olika typer av case. Alltså juridiska problem som kan uppstå i verkligheten fast vi har hittat på dem. En man slår en annan man på käften på krogen för att de är oense. Det kan ju vara ett case liksom. Sen säger just inte det sådär väldigt mycket just det caset. Men att vi då ska redogöra för olika typer av lösningar på det här caset. Vad är det? Vad kan det vara för typ av brott? Och vad kan man få för straff? Alltså påföljd och så vidare. Person A och person B är gifta och de ska separera. De behöver hjälp med bodelningen. Följande egendom finns i boet och så vidare. Det är också en annan typ av case som vi kommer att jobba med. När man då gör detta så löser man de här casen med tillfredsställande resultat för E. Och man gör det på ett, ska vi se vad det heter här. Det heter nog inte alls något. Jo, tillfredsställande resultat igen. Och här har vi gott resultat. Alltså för E och C så har vi resultat på våra lösningar som är okej. Men de kan innehålla lite felaktigheter ibland. Kanske då fler felaktigheter för E än för C. Jag som lärare förstår hur du menar och hur du tänker och du kommer fram till i princip rätt saker. Men det kan vara lite små saker i problemlösningen som kanske inte stämmer 100%. När vi kommer upp till A, ja då minimerar vi de här felen. Och vi löser problemen på ett sätt som är ja, i det närmaste liksom det. Man kan säga så här, vi kommer aldrig komma i en sån här grundkurs till perfekta lösningar. Det finns ju de som har pluggat juridik liksom halva sina liv känns det som och som jobbar inom som jurister, kanske jobbar som domare inom domstolsväsendet som också ibland kanske kommer fram till problem, lösningar på juridiska problem som i efterhand går att klandra faktiskt på olika sätt. Så att ni ska inte behöva, inte för ett A heller, kunna lösa alla problem på världens bästa sätt liksom sådär. Men för ett A så är det viktigt att man, när man löser problemet, ser frågan ur olika perspektiv. Kan se att det går att lösa på det här sättet, det går också att lösa på det här sättet. Beroende på om vi tolkar problemet på det här sättet så får vi den lösningen. Beroende på om vi tolkar problemet på det här sättet så får vi den lösningen. För det är nämligen så här att i verkligheten, men också i våra case såklart, så får vi inte alltid hela bilden presenterad för oss. Hela caset finns inte. Varken i verkligheten eller i vår skolmiljö.
Det finns mycket som vi inte känner till, som vi liksom behöver då göra en bedömning av att om det är så här, om vi lägger på det här som vi inte känner till. Alltså, vi tar det här caset som jag väldigt lätt beskrev där med att en man slår en annan på käften på krogen. Ja, vi vet ju inte. Är detta misshandel till exempel? Det är ju sånt vi kommer jobba med i straffrätten. Ja, det vet vi inte. Det finns olika saker som kan påverka om det här blir misshandel eller inte. Och för då de höga betygen här så vill jag liksom att man kommer in på, framförallt för A, så måste man verkligen kunna se att det här går att lösa på olika sätt. Man kan till exempel då komma in på att ja, vi vet ju inte riktigt om den här personen som slog den andra har använt sin nödvärnsrätt. För då är det inget brott, till exempel. Och så vidare. Ja, jag hoppas att det här klarnar när vi jobbar med rättsområdena och jag presenterar olika typer av case och vi jobbar med övningsuppgifter och så vidare. Jag tror att det kommer göra det i alla fall. Sen är det också så att man måste även för er faktiskt använda relevant rättskälla när man löser problemen. Här får man lite mer hjälp ofta med vilken rättskällan är och man måste inte heller vara så där supersäker när man använder sin rättskälla. En rättskälla framför allt, den mest centrala så kallade rättskällan som vi jobbar med i den här kursen, det är lagtext. Så man måste alltså även för er kunna förhålla sig på något sätt till lagtext. Man använder inte alltid lagen när man löser problemen och inte liksom till alla lösningar, men till vissa i alla fall, även för er. När vi kommer upp på C och A så handlar det om att steppa upp det här ett snäpp. Och för A, ja då är vi liksom i ett läge där vi i stort sett inte ska hitta en lösning på ett problem utan att vi hänvisar till lagtext. I stort sett säger jag för att det i några utav rättsområdena i den här kursen är lagtext som är väldigt, väldigt svår att läsa. Och då kommer jag också att säga det kanske i mina lektioner att här blir lagtexten mindre central. Men i de flesta fall så är faktiskt lagtext helt okej att läsa med handledning och det är det jag ger i mina lektioner. Jag plockar upp lagtexten, jag plockar ut relevanta delar och pratar om det. Och då är det upp till er sen att när ni löser case så gör ni det med hjälp utav lagtexten. Man lär sig det här med tiden, jag lovar. Och det blir roligt med tiden även om det känns svårt just nu. Att läsa lagtext kan kännas väldigt svårt. Ni kommer få träning i detta och det kommer göra att ni känner er säkra i det. Och det gör också att man tappar den där mentala spärren för juridiken. Man kanske tänker att ja, men det där med lagar är supersvårt, för det kan jag ju aldrig lära mig. Man tappar den mentala spärren för att man kan visst lära sig att tolka och förstå lagtext. Sen är vi inne på hur man argumenterar för sitt lösningsförslag. Jag har väl varit inne lite på det egentligen när jag pratade om lösningen. Väldigt noga ska man vara med hur man argumenterar för att man inte bara säger att det är misshandel, punkt. Utan man säger att det här kan röra sig om misshandel till exempel. Och detta är enligt då, och sen så anger man ett lagrum, en paragraf i lagen. Och sen så säger man att på grund av att, och så motiverar man liksom varför just det här caset är misshandel, eller varför just det här caset ska lösas med den här typen av bodelning och så vidare. Så att var noga med era lösnings när ni redogör för era lösningar, att ni verkligen motiverar varför ni kommer fram till det ni gör. Ange lagrumshänvisning, hänvisa till vilken paragraf i lagen där så är möjligt. Det går inte alltid, men ofta går det faktiskt. Och motivera också varför just det är aktuellt i det här fallet. Det är väl mål 4. Ett omfattande och väldigt spännande mål. Det hänger ju också ihop med mål 1. Mål 1 som jag sa inledningsvis handlar om kunskaper. Alltså, kan man lösa juridiska problem genom att motivera på ett väldigt bra sätt varför man löser det? Ja, då redogör man ju samtidigt för sina kunskaper, eller hur? Och när man gör det, då använder man de centrala begreppen och då får vi in mål 2. Så det finns tydliga kopplingar mellan alla de här kunskapskraven egentligen. Och mål 3 då, som jag sa, att ja, ibland när vi löser våra juridiska problem så blir det typ i form av ett juridiskt dokument och då får vi in mål 3 också. Och mål
Fem är ytterligare ett sånt här mål som för mig kanske ligger lite off vad det som är det mest centrala i kursen. Men vi förhåller oss till det i alla fall. Det handlar om att vi, här finns också en jättetydlig koppling till mål 1 faktiskt. Eleven beskriver översiktligt privatjuridiska frågor i samhället. Målet handlar om alltså om att förmåga att identifiera och diskutera juridiska frågor i samhället ur rättsfilosofisk och etisk synvinkel. Vi beskriver privatjuridiska frågor i samhället. Ja, men det är det vi gör när vi redogör för våra kunskaper, eller hur? Mål 1. Så att jättetydlig koppling här också. Ibland sambedömer jag mål 5 också med mål 1. Och jag försöker alltid vara tydlig med vilka lägen jag sambedömer mål och vilka lägen som de bedöms separat och så. Men ofta så går det liksom inte att särskilja dem åt helt. Den första delen utav det här, förmågan att identifiera juridiska frågor, ja, det är ju för mig samma sak som förmågan att redogöra för kunskaperna som man har fått. Man identifierar, man alltså ser att här handlar det om just det här rättsområdet, just den här frågan inom det här rättsområdet. Och så redogör man för det man kan. Ja, då får vi in den delen. Sen har vi den andra halvan här, diskutera juridiska frågor ur rättsfilosofisk och etisk synvinkel. Ja, då säger man att det är på det här sättet, enligt lagen är det på det här sättet. Men vad tycker vi om det? Kan man tänka sig att man löser, att det går att ha på ett annat sätt? Här kommer vi in lite på det här, vad vi som liksom privatpersoner och vad samhället i stort har för uppfattning om lagstiftningen. Varför är det på ett visst sätt? Är det bra att det är på ett visst sätt? Eller skulle vi kunna tänka oss att det är på ett annat sätt? Och varför vill vi i så fall ha en förändring? Det är att diskutera frågor ur rättsfilosofisk och etisk synvinkel. När vi kopplar in liksom vår bakomliggande argumentation för varför vi tycker att det är på ett visst sätt. Jag tycker att det är bra att, nu bara hittar jag på, att dödsstraff inte finns som rättslig påföljd vid brottmål i Sverige. För att, och sen så lyfter man in och diskuterar där de olika syftena med olika påföljder och så vidare. Allt sånt där som vi kommer att presenteras för i kursen. Så att det är ingenting ni ska sitta nu och känna att ah, shit, jag kan ju inte sådana här frågor. Utan vi tränar ju på det här kursets gång. Jag presenterar jättemycket olika innehåll i rättsområdena och kopplar det till lagtext och sen så då sätter det igång massa processer i ert huvud. Varför är det på det här sättet? Vill jag verkligen att det ska vara så här? Men jag tycker ju att vi borde ha dödsstraff. Eller jag tycker att en sambo ska få ärva när den andra sambon dör. Och jag tycker att det ska vara så för att vi lever i ett samhälle där vi inte alltid gifter oss med varandra. Det här kommer vi träna på då när vi kommer till familjerätten och lära oss och successionsrätten att äkta makar, det vill säga de som är gifta med varandra, ärver varandra. Men det gör inte sambo och så vidare. Det är också den typ av fråga man kan liksom diskutera ur rättsfilosofisk och etisk synvinkel. Så en del av det här kunskapskravet hänger ihop väldigt mycket med mål 1, men en del kanske då särskiljer sig lite grann och då får man ju bedöma det separat såklart. Ja, det var de kunskapskrav jag tänkte prata om som är kopplade till de 5 målen och jag hoppas att ni fick ut någonting av den här väldigt långa harangen nu. Och att ni kan falla tillbaka på det här under kursens gång och ställ frågor till mig om det är någonting ni inte förstår med det här. Bra jobbat att ni har tagit er igenom det här.